I denna video kommer vi göra en komplett säkerhetskontroll på personbil med släpvagn. Delar av eller hela denna kontroll kommer du behöva genomföra vid körprovet för B96 och BE-behörighet. Börja med att backa upp mot släpvagnen. Kontrollera så kulan inte är skadad eller sliten. Se till så kulhandsken ligger över kulan. Veva sedan ner släpvagnen över kulan. Du borde både se och höra när kopplingsmekanismen har låst och säkrat. Det finns två sätt att kontrollera att släpet är ordentligt kopplat. Antingen vevar du upp släpet med hjälp av stödhjulet och ser att bilen lyfter. Eller så kan du ställa dig rakt över kopplingen och rycka ordentligt. Har du problem med ryggen eller inte vill riskera en eventuell skada, är det första sättet betydligt säkrare. Veva upp och säkra stödhjulet. Dubbelkolla så det sitter korrekt utan att kunna röra sig. Koppla in och vrid fast elkabeln i bil och släpvagn. Dubbelkolla så att kabeln sitter fast. Inga kablar ska släpa i marken eller riskera att komma i kläm eller skadas. Katastrofvajern spänner åt bromsen om kulhandsken skulle lossna när du kör. Det är viktigt att den sitter ordentligt och inte släpar i marken eller sitter i kläm. På bilar som saknar dragögla kan du spänna åt den runt svanhalsen. Annars måste dragögla användas. Dra åt parkeringsbromsen. Nu ska vi kontrollera belysning och däck runt om bilen. Vrid på tändningen. Vrid lamporna till halvljus. Tänd din bakljus. Blinka höger och lägg i backväxeln. På däcket gör du en bedömning avseende mönsterdjup, slitage, lufttryck, hjulbultar och däckens kondition i övrigt. Detta ska självklart kontrolleras på alla däck, även släpvagnens. Kontrollera belysningen bak på bilen. Alla lampor runt om bilen och släpvagnen ska vara hela och rena. Kontrollera belysning och reflexer bak på släpvagnen. Nu ska vi kontrollera att last och lastbärare är säkrad enligt föreskrifterna och att använd lastsäkringsutrustning och fästanordningar är i tillförlitligt skick. Kontrollera spännbanden så att de är ordentligt åtdragna. Lasten ska vara säkrad korrekt och är rätt placerad i släpvagnen. Ryck och dra hårt i lasten och spännbanden. Var inte rädd att ta i. Kontrollera att dörrar, luckor, skåp och hållare etc. på lastbärare är stängda och i tillförlitligt skick. Är det vinter ska inte snö, is eller stora vattensamlingar ligga på bilen eller släpvagnens tak eller kapell. Fortsätt gå runt bilen. Kontrollera blinkers och däck på höger sida av släpvagnen. Kontrollera blinkers och däck på bilen.
kontrollera belysning och blinkers framtill på bilen. Blinka till vänster och slå på elljus. Kontrollera blinkers på vänster sida, bil och släpvagn. Glöm inte kontrollera reflexerna på släpvagnen. Ställ dig framför bilen och se att helljusen lyser. För att kontrollera bromsljus på bil och släpvagn ber du förarprövaren att ställa sig bakom bilen när du bromsar. Stäng av all belysning och öppna motorhuven. Kontrollera kylarvätskan så att nivån ser bra ut. Du ska veta var oljestickan sitter och var du fyller på motorolja. Du ska veta var du fyller på spolarvätska. Känn efter så batteriet sitter fast och att polerna ser rena och fina ut. Kontrollera att det finns bromsvätska i behållaren. Stäng igen motorhuven. För att kontrollera parkeringsbromsen på släpvagnen dubbelkollar du bara att bromsen är åtdragen, sätter dig i bilen och försöker köra iväg. Släpvagnen borde förhindra detta. Stäng av bilen och släpp parkeringsbromsen på släpvagnen. Den invändiga säkerhetskontrollen börjar med att ställa in sätet och kontrollera så du har bra sikt i alla backspeglarna. Sätt på dig bältet och ryck hårt i bältet för att se att det låser korrekt. Vrid på tändningen. Tuta. Testa så spolarvätska och vindrutetorkare fram och bak fungerar. Starta defroster och bakrutevärmare. Känn efter med handen så det kommer luft mot rutan. Om lampan för bakrutevärmaren lyser borde den fungera. Kontrollera bromsservo och styrservo genom att pumpa flera gånger på bromsen och håll kvar i nedtryckt läge. Vrid bestämt i ratten och håll kvar. Starta bilen. Fungerar allt som det ska borde bromspedalen sjunka ner och ratten bli enkel att vrida. Håll inne den elektroniska handbromsen och försök köra iväg. Nu ska vi kontrollera bromsarna. Kör iväg och kom upp i hastighet. Bromsa hårt. Du ska känna att både påskjutsbromsen på släpvagnen och färdbromsen fungerar som de ska. Förutom den praktiska säkerhetskontrollen ska du även kunna klargöra din förståelse för risker och konsekvenser samt kunna ge förslag på åtgärder vid fel och brister. Här kommer några exempel på frågeställningar du kan få. Förklara risker med för förslitna bromsar eller läckage. Förklara risker med utebliven dämpfunktion i påskjutsbromsen. Förklara risker med felaktigt kultryck. Förklara risker med backautomatiken vid parkering i motlut. Förklara risker med fel eller ingen fastsättning av katastrofbromsvajen. Förklara koppling mellan lufttryck och miljö.
Förklara krav för däck, sommar- och vinterväglag. Förklara risker och åtgärder efter hjulbyte. Du ska kunna ta fram rätt kultryck för aktuell kombination. Förklara risker och konsekvenser med felaktigt kultryck. Förklara hur du sköter om olika kopplingstyper. Lycka till med körkortet. Glöm inte att gilla klippet och prenumerera på kanalen om du gillar denna typ av innehåll.